Trevligt och jätteroligt att du hittar hit till min kanal. Jag hoppas du tycker om den. Den här gången ska jag gå igenom elektroniken jag har med mig på mina vinterturer. Det är allt från en liten annorlunda powerbank-lösning till stormlarm, nödsändare och lite grejer däremellan. Så häng gärna på, det kommer vara full fart från början till slut. Prenumerera gärna, det skulle betyda oerhört mycket för mig och min kanal. För det här är ju min stora passion här i livet. Tack och hej då så länge. Då kör vi! Elektroniken är jag med mig på en 16 dagars vintertur. Först ut till powerbanken och jag har löst det med laddning och så under en lång tur. Där är nog en liten annorlunda lösning. En X-Star PB2S. Det är en kombinerad batteriladdare och powerbank 1. Så det är en riktigt finurlig lösning. Rymmer 2 batterier, 18650 och 21700. Den tar också 18700 och 20700. Man kan kombinera dem. Ha ett 18650 och ett 21700. Så det funkar vilket som. Så nu ser man här att det är 42% laddning kvar i batterierna. Den tar både USB-A och C. De lite större 21700 batterierna ger jag strax över 50 kronor för. Och de väger lite under 70 gram. Och pannlampans batterier väger lite under 50 gram och är på 3500 mAh. Och så tar jag med mig ett helt gäng så det blir en väldigt lätt lösning. Jag har dem numrerade så jag alltid vet hur många jag har kvar. Och så från början är alla tejpade poler så att de inte ska kunna kortsluta varandra på något sätt. Och ligger bra i en påse så de kan inte vrida sig i den heller. Och själva X-Star laddenheten väger 85 gram. Så en batterikapacitet på 57 000 mAh väger 864 gram. Och det är ju riktigt lätt och bra och väldigt flexibelt. Eftersom pannlampans batteri också passar i powerbanken. Om man då jämför med en av de lättaste powerbanker som finns. Nikkor NB 10000. Vi kan ta ett exempel. Vi säger att jag vill ha med mig 50 000 mAh. Då skulle ändå Nikkoren väga 72 gram mindre. Så den är ju sjukt lätt. Men den skulle också kosta minst 1500 kronor mer. Och det är ju ganska mycket pengar. Plus det som gjorde att jag valde X-Staren. Det var att det var så flexibelt. Och att pannlampans batterier ingår i systemet. Så jag är väldigt nöjd med lösningen. Och det känns ju också väldigt säker. Ända tills den går sönder då. Då skulle allt fallera. Så därför har jag har med mig en liten påse också. Nödpåse liksom. Det är med extra laddkablar. De kan frysa, gå av. Är det minus 1 om man böjer en kabel då kan de gå av. Så det är bäst att köpa mjukare, silikon helst. Och där är också en minificklampa. Reservljus. Om pannlampan går sönder. Den här lyser i 16 timmar och är vattentät då. Och så har jag en liten powerbank utan batterin då. Den här är så finurlig att då tar man helt enkelt ett av de här batterierna och så är det magneter där. Tjoff. Och den här byter polaritet om det blir fel. Så den funkar så med liksom. Plus och minus spelar ingen roll. Och då har du laddning, du har ficklampa. Så kan jag ladda min mobil eller nödsändare med den där. Så den här som alltid i den här nödpåsen brukar jag aldrig använda. Eller jag har aldrig gjort det. Det är bara, jag tar med det i fallat. Går laddan sönder, går pannlampan sönder, går någon kabel sönder så har jag den här som extra. Det är inte mycket men det ger en väldigt mycket högre säkerhet. Så det där är min powerbank-lösning. Så man kan ju säga att pannlampan den är ju med i den liksom. Och så har jag med mig 4 A-batterier. Litium. De går ju till reservficklampan som jag aldrig använder. Och så går de till den här. Det här är en diktafon. Den brukar jag ha. Ja, när dagen är slut kanske jag ligger i sovsäcken och myser. Då kan jag prata in vad som har hänt under dagen. Och det blir lite som en dagbok. Och jag använder det till mina YouTube-filmer sen också. Och så den här har jag för att kunna spela in det lite blåst också. Det är en gammal kattleksak som jag bara klippte av då. Funkar bra faktiskt. Det blir mycket bättre ljud när det är blåst. Test är blåst utan muff. Test är blåst med muffen på. Och sen för att mäta temperaturer. Då har jag en Kestrel Drop heter den här. Det är deras enklaste modell. En templogger. Den är vattentät. Man kan gräva ner den. Jag brukar ha den hänga på skaklarna till pulkan så den är alltid utomhus då. När jag har slagit läge brukar jag hänga den på en tältlinje eller något. Och då kan jag snabbt med mobilen kolla temp via blåtand.
Även när jag stannar och ska käka lunch. Det kan ju kännas som -5 men det kan vara -20. Bara för att kroppen är så varm. Då kan jag kolla och så ser jag det. Då är det bara pälsa på sig med kläder liksom. Så den är bara temperatur och jag får ju allt med mig hem sen i kurvor. Så jag kan ju se varenda timme. Och så en Kestrel 2000. Den använder jag mest för att mäta vindhastighet med. Och det är ju riktigt bra eftersom ja, då får man ju lite hum om vad 15 meter är och vad 25 i byarna betyder egentligen. Då kan man ju mäta med den här och så känner man ju. Och man ser ju hur tältet reagerar i olika vindhastigheter och ja, vad händer om du får en sidovind på 15. Alltså du lär dig själv uppskatta vindhastigheter också. Och du lär dig i vilken vindhastighet kan du slå upp ett tält eller färdas i medvind eller motvind. Eller jag kan mäta temperaturen. När jag går upp på morgonen brukar jag kolla så här. Sträcka mig efter den här i sovsäcken och slå på den för att se hur kallt det är i tältet. Så jätteschysst. Och så har en klocka då. Den har barometer. Och så har den höjdmätare. Höjdmätaren har ju oftast typ i starten kanske. När jag ska upp i Sorvabacken och gör mycket höjdmäter. Då kan det vara schysst. Och då ser jag när jag närmar mig Kalfjäll. Eller om jag är en topptur då. Och sen när jag har slagit läger då kanske jag slår på barometern. Och så finns det ett stormlarm som jag kan slå på. Då kan den här tjuta om trycket skulle sjunka väldigt fort. Under 1 timme tror jag det är. Och så är det just för att hålla reda på tid och dagar och grejer. När ska jag hem och när går tåget. Den är ju väldigt oexakt om du jämför med en GPS-klocka. Jag får ju kalibrera den lite mot nödsändaren och så för att den ska visa rätt höjd. Den drar ju iväg lite, det brukar den göra. Men den är okej i alla fall. Jag tycker om det. MP3-spelaren. En enkel. Alltså enklare än så här kan det inte bli. Scandisk Sport. Någon lång batteritid. 17 timmar tror jag. Den kanske lirar i 12-14 då. Och när jag laddar den med powerbanken då brukar det gå åt 2-3%. Så det drar just ingenting och jag lyssnar på väldigt mycket musik. Är det tokstorm utanför tältet och jag har säkrat allting och vet att jag inte kan göra något med. Stoppar de här rören och så vrider jag på högsta limba. Så somnar jag. Nej, hellre det än öronproppar, men jag har det också med mig för alla. Och så till det viktigaste av allt. Mini-Reach Explorer Plus. En nödsändare som sänder via satellit. Så den har mottagning överallt. Den är väldigt enkel att förstå sig på. Lätt menysystem. Och så nödsändarknapp på sidan. Och laddar gör man med micro-USB. Plusmodellen har också inbyggd kartfunktion. Det är ju riktigt bra faktiskt. Med hjälp av den och papperskartan så är det lätt att navigera. Men det går inte att jämföra med mobilappens kartor. Här är Lotus Maps till exempel. Väldigt skillnad. Det går också att ta hem en 3-dygns väderprognos. Men den verkar verkligen inget bra. Det är ju jättesynd och det vore helt suveränt annars. Men en av de bästa funktionerna, det måste jag säga, är att det går att skicka och ta emot meddelande. Det känns helt suveränt. Och det är även väldigt bra om folk skulle vara oroliga. Då kan man ju meddela sig. Så att de slipper att ringa fjällräddningen. Sådär, då var den här videon slut. Och kommentera gärna i kommentarsfältet. Jag svarar på allting. Och så ett sista tips. Ladda grejerna i värme. Innanför jackan eller i sovsäcken. Annars kan batterierna ta skada. Förvaring av dem, det kan vara i pulkan eller var som helst. Där är kyla inget problem. Så länge de inte används. Hej svej, så hoppas vi syns igen snart.